Hej allå, det här är Penguin KN och Bees! Bin helt enkelt, antar jag. Så underbart. Och Yesbox, det var så som ni sa, att det var bara att starta om Minecraft egentligen på riktigt som vanligt för att det skulle fixa sig, och ja, det har fixat sig. Så ska vi se här nu om vi kan få lite progress kanske. Vi fortsätter här. Jag vill ändå fixa en sak, för att det var ännu en gång som ni sa med, som jag hade glömt, att det var ju redstone man skulle använda för att förlänga dem. Så jag vill gärna gå ut och förlänga mina potions, för att jag tror de blir till 8 minuter. Du vet i alla fall att det var förut. Men de har ju ändrat lite där med sandpatcher och sånt där. Så är den mogen? Japp. Sweet. Mogen du är. Ska vi se. Så jag vill ändå göra det, för att det är underbart. Det känns som att jag borde ha lite koll ändå på hur saker och ting ligger till här, alltså nästan lokalsinne. Men jag har inget lokalsinne. Jag är helt värdelös på den här grejen. Och oj, nu är det... Det var inte där vi skulle vara. Och som ni kanske typ hörde, där är min knissligaste dörren i hela världen. Som råkar tyvärr behöva vara min dörr in till mitt rum. vi hoppar ner här. Aj. Det lät nästan som att de hade gjort om ljudet lite. Jag är inte helt säker, men det kändes som det. Okej, jag ska försöka hitta rätt nu ändå, för att som det verkar just nu så tror jag är fel ute till och med. Här är inte vart jag varit förut. Eller jag kanske har varit där förut, men det är inget jag kommer ihåg. Ska se, kommer vi upp här tror jag. Inte med sån där i räven. Herregud. Run! Fudge. Okej, vi får chilla ändå. För att... Ja. Det var lava of doom överallt. Kanske inte skulle ha hoppat ner här. Okej, jag behöver komma upp dit i alla fall. Så tror jag kan få lite pejl på vad som händer. Eller om vi kommer hitåt. Snälla säg att det finns väg. Snälla säg att det finns väg. Come on. Come on. Let's do a little dance. Ska vi se. Det är fullt med pigments överallt. Och, men seriöst, kan jag inte bara göra så här? Inte när alla pigments är runt omkring mig. Det fattas, det räcker bara att jag slår dem en gång med vad som helst liksom. Så om de idioterna kommer in här nu, så kan jag hur lätt som helst bara råka slå på dem. Shit, kan vi komma upp här? Come on. Rädda mig. Väldigt obehagligt. Väldigt obehagligt. Jag fattar fortfarande inte varför jag inte kan komma ihåg vägen. Ska det vara så svårt egentligen? Och bara... Ja. Ja, alltså jag behöver inte säga till er att jag har dåligt lokalsinne när jag... När ni ser det här. Hur jag inte kan komma ihåg exakt. Ni sitter säkert där och kollar på, för er som kollar på det då. Sitter säkert hemma och bara, men hallå, där ska du gå, dit går du, där gick du, där var du, där... Håller på att slå dig själva av min... min ovisshet. Så... Ja, det är inte förvånat mig. Det är det jag gör ibland, när man själv känner att det är så här obvious. Men man är med, alltså, dit går du, hallå, kom igen. Och... Typ som när folk kör Super Metroid för första gången. Och jag ser på det. Jag vet exakt vart man ska. Så man bara, nej, dit ska jag. Så
Det är lite, fast det är lite kul också samtidigt. Men ja. Okej, upp dit måste jag nog tänka det här. Det ser ut som ett stort hål, nästan som en toalett där det bara rinner ner lava. Man bara okej. Det ser inte så behagligt ut. Ska vi se. Följ facklorna. Oj, aj. Antingen har de ändrat ljudet på... Nej, det kan de inte ha gjort. De har inte ändrat ljudet på när man ramlar, kan de inte ha gjort. Det måste vara... Grejen är, jag lämnade in mitt Razer-temat headset. För att det var typ paj, såhär glappa, bland annat. Och... Så jag gick till NetOnNet igår. Och så fick jag mitt... jag fick kredit, eller vad man ska säga. Så jag kunde köpa antingen ett nytt headset där från dem, fast de hade inte det inne. Så därför fick jag pengar inom företaget istället. Och jag var sugen på att testa Razers Megalodon. Vilket jag då använder just nu. Hittills är jag ganska nöjd med det. Det är en comforting, den har helt nice ljud faktiskt. Man kan ändra väldigt bra och lätt med det. Och mikrofonen är egentligen bra. Det är bara att den har ett litet brus eller så sus hela tiden. Som jag inte tycker om. Och jag försöker fixa det. Jag vet inte exakt hur jag ska göra det. Men jag försöker skriva runt på... Googla runt det hela tiden. För kan jag bara använda den normalt så... Så kan det underlätta en hel del med både inspelningar och vilket som helst. För så ni kanske märker till och med skillnad på min röst just nu. Och det är för att jag använder faktiskt Megalodon-headsetet. Och den mikrofonen. Det är ett litet sus hela tiden. Men eftersom att jag redigerar ju också. Jag redigerar ljudet. Eftersom jag spelar in det i ett annat program. Bara så jag kan ta bort brus och sånt där. Så det är det. När jag använder den saken. På det här ljudet när jag spelar in. Så. Då blir det helt okej. Okay. Då blir det som det är nu, som ni förmodligen hör. Då är det liksom sweet. Och jag vill bara kunna ta bort det suset hela tiden då. Det vill säga, om man skulle kunna lägga på en effekt på mikrofonen som har exakt samma brusreducering som jag har i det programmet. Då är det lugnt liksom. Då är allt fixat. Det blir lite skillnad tror jag. Jag tror inte jag får in lika mycket bas i rösten som jag. Om ni vill så får ni gärna jämföra med hur rösten brukar låta och hur den är nu då. Förhoppningsvis är det åtminstone okej då så. Jag vet inte hur det kommer bli. Det var det som var lite kul för att det hade varit väldigt smidigt om man kunde använda den och grejer. Utanför inspelningar också, du ser. Då har man bara det så behöver man slippa tänka så mycket på studiomikrofoner runt omkring och sånt där. Jag tror den isolerar ganska mycket ljus eller ljud från allt annat. Vilket min studiomikrofon inte gör. Den tar upp så mycket som möjligt bara. Så. Då ska vi se. En melon, tänkte jag. Så jag testar att köra det här nu i ett avsnitt. Förhoppningsvis är det okej. Alltså okej ljud, det vill säga. Så. Ska vi se ifall vi kan få det här på den här lilla spjuven. Ah. De skadar väldigt mycket alltså. Ja. För att ha så mycket armor på sig som jag har just nu. I och för sig har inte jag full diamond armor. Jag har bara tre. Ingen är enchantad eller i och för sig. Men jag hatar när de bara drar iväg.
drar iväg liksom till ingenstans. Så hittar man de typ inte. De skulle ju kunna lika väl ha liksom åkt iväg och dött där nästan. Så ja, de vägrar ge mig sina Ender Eyes eller Pearls eller vad det är. Ska vi se. Ja, 8 minuter blir det. Underbart. Herregud. Jag fick något i halsen. Underbart. Ska vi se. Redstone. Jag borde nästan lägga ut på... Herregud. Jag borde nästan bara lägga ut enchanting tablet där. Och så kan enchanta lite i alla fall. Så jag inte slappar... Så jag inte tappar de här levlarna också. Jag vet inte hur många levlar jag har tappat egentligen på den här LP:n. Det börjar bli löjligt. Ska vi se. Redstone kan vi lägga in här. Vi har en massa sket på oss. Var det något speciellt? Just jag skulle hämta den enchanting tablet. Nej, vänta, den Fire Sensor 3. Okej. Jag tyckte jag hörde någonting, men ja. Ska vi se. Fortsätter köra på. Jag vill ha de blaze rodsen, åtminstone 3 stycken. Sen kan man använda de där grejerna till annat också. Man kan ju bränna med dem och sånt där, så det är nice. Ska vi se. Där. 8 minuter. 8 minuter. Ska vi se. Oj, nu försökte jag sprinta igen genom att hålla sådana grejer. Okej, vilken level får vi nu då om vi skulle dra in en sådär? 4 är högsta. Det ser så weird ut bara när det är så här. Okej, för att det blir helt ocentrerat och jag vill inte bara lägga ut massa sådana där grejer, vad heter det? Det heter bokhiller. Och då måste jag ha Silk Touch för att liksom... För att... Få tillbaka hela, annars får jag bara tillbaka... böcker typ. De är ju svåra att göra nu också, man behöver ju quill och grejer. Jag tänkte fixa så i alla fall på Section 1 på allihopa, det gör ändå skillnad. Det blir underbart, jag shinar lite, jag bara shine. Så ser vi, jag har en där i... Och, aj. Alltså seriöst. Ska det bara vara ett block? Det är värdelöst. Det är så himla dåligt. Det är så himla dåligt. Seriöst. Ja, ni... Okay. Jag förstår inte varför man blir skadad av den här. Får panik. Kan de ge mig en så här logisk anledning till varför det skulle vara så? Då kan jag säkert leva med det, men... De säger ingenting, de bara... Här, så här ska det vara nu. Får panik. Okej. Vad ska vi se. Nom. En del av er vill ha gameplays på APB också, jag läste kommentarerna. Och ja, det kanske vi skulle kunna fixa. Grejen är att enda skillnaden skulle vara att jag skulle i så fall göra gameplays mer, tror jag. Alltså där jag kör hela tiden och inte klipper in små grejer som alla andra gör när de spelar med varandra och typ bilar sprängs och grejer. Det skulle vara skillnaden i så fall. Så ska vi se. Jag tror vi är redo. Tycker vi kör på det. Och så kör vi. Bam. Ska se. Kan man inte komma in där?
Inte enklare. Okej, tillbaka till Nether Fortress. Onwards to mail. Ska vi se. Bom, bom, bom. Alla underbara ljud. Oh shit! Där har vi en sån snubbe. Bara helt spontant. Aj. Men hallå. Tack. Nej, skojar du med mig? Värst vad han har long range. Det känns inte som att han träffar mig alltså, när man ser hur långt han hoppar egentligen. Men av någon anledning så gör han det. Tack. Okej, det verkar inte gå att slå honom när han är vanlig. Måste vara någon hoppa typ. Okej, herregud. Låt mig få upp hopp åtminstone. Herregud. Jaha. Det där klarar jag. Okej, vart är hit detectionen på de här egentligen? Det här är löjligt. Det där var löjligt, tyckte jag. Herregud. XP. Ja, vi fick en magma cream, jag antar att vi kan vara glad för det. Aj. Vi ser, jag kommer behöva slimes i och för sig. För det ska man göra en sån här slime utrymme där då. Där vår vackra Chandler spanade en gång i tiden. En gång för länge sedan. Ska vi se. Jag är inte ens säker på att jag är på rätt väg. Jag tror det. Dock. Come on. Ska vara ett hål här. Ja, precis. Nej, men okej, då är vi på rätt håll. Ett block. Seriöst. Det är så himla värdelöst. Är det för att man springer? Är det för att man inte går? Är det för att man håller på med armor? Är det för att de bara är helt störda? Eller för att man typ hoppar från en liten kant? Eller landar på en kant kanske eller någonting? Jag har ingen aning. Det är helt värdelöst. Come on. Det som är nice i alla fall med de här grejerna är att om man träffar dem en gång tror jag i alla fall så dör de direkt i alla fall. Sen att det är ganska svårt att träffa dem, det är en annan sak antar jag, men... Kom igen! Nej men... Ofta! Så! Jaja! Gick ganska bra där faktiskt, tycker jag. Okej, okay, så om vi fortsätter här nu antar jag så kommer den fram. Yes! Dum dum. Kommer den lugna musiken igen. Nether. Värdelöst. Ska vi se. Så får vi ta det lugnt. Okej, för vi mätte ju förut två stycken blazes till och med. Det var liksom... The thing. Ska vi fortsätta? Tänkte vi utforskar. Undervåningen först, men det var inte så mycket till undervåning. Så nu delas man upp istället. Okej, så det känns som att det borde synas och höras egentligen. Vart de är. Det är som att de är eld, trots allt. I och för sig är nästan allting annat eld också i... Oh, jag tror jag hörde någonting. Nej. Men det här gick ut förut någon gång. Det har jag säkert gjort. Jag tror ändå inte att de bara spanar liksom i... Jag tror inte de bara spanar i de här templerna
bara för att spana. Utan jag är ganska väldigt hög procent säker på att... Åh, jag tror jag hör någonting. Det brinner. Kan vara elden som är där uppe. Men att det ska vara en spanare ändå i de här grejerna. Så... Men hallå, eller? Come on! Come on! Face me! Face! Det känns som att det var typ nästan här som jag mötte dem. Men nu har jag gått tillbaka. Är det här? Kevin! Ska vi se. Come on, come on. Come on, come on. Här var vi förut också. Men herregud, här är löjligt. Var är de? Var är de? Hallå, eller? Känns som man borde se dem. Kom igen. Aj. Ta de här konstiga vägarna igen. Med förhoppningar av att kunna se dem. Jag vill se er. Det är långt ner. Som tur är så kunde ju inte Ghast göra sönder den här typen av block. Och det är typ det bland annat och... Och där är Magma Cream. Det är i princip det och Cobblestone typ. Eller ja, det finns andra grejer också, men... Det här ser lite konstigt ut, för där är det som att den har gått in där. Och bara kört. Alltså... Jag har lust att bara gå in och kolla på avsnittet när jag träffar dem. Och mäpa vart... jag klarade. Och bara... Ja, följa hur jag gick då. För att kunna komma till åtminstone det stället. För antingen confirma att det finns ingen spanare i den här. Eller att, att de har bara spanat i det här stället. För jag har, det känns grovt att det här är ingen, att det inte är någon spanare här. Jag kanske lurar mig själv till att inte ha något lokalsinne i den här grejen, bara för att det finns ingenting som jag anser ska finnas här. Än en till Magma Cream, eller kanske samma. Jag tror det är samma faktiskt. Men... jag tror vi håller på ganska länge här nu, så... Ska vi se till att kanske bara döda den här Magma Creamen. Och så sen... Bam. Sen se till att avsluta där. God, där träffar jag han typ 2 mil ifrån. Underbart. Ah, ja, jag ska försöka kolla upp till nästa avsnitt i alla fall vägen jag har gått förut. Så tills vidare så får ni ha det bättre än bäst. Och så ses vi i ett annat avsnitt. Ha det bra. Hej.